men grattis Kalle till segern idag i pojkar 14 och 15. Hur känns det? Det känns bra. Och att jag satte skotten idag. Det har gått sådär. Men vad gjorde du annorlunda idag då? Jag tog det lugnare och fokuserade. Elin, andra segern kär. Ja, det känns jättebra. Det var kul att köra. Berätta om skyttet då idag. Ja, idag blåste lite mer än igår så att det blev fler bom. Jag sköt 1-2-0. Grattis! Ja, tack så mycket. Ja. Berätta om loppet. Det kändes helt okej i spåret. Jag hade lite ont vid fötterna men ganska bra. Och sen skyttet gick sådär men ja, åkningen gjorde ändå så jag kunde komma bra. Ont i fötterna, förklara. Ja, men det var som att jag hade typ spänt pjäxorna för hårt så jag fick typ kramp runt fötterna. Så. Jag kände inte så mycket i början, det var mer mot slutet så det gick bra ändå. Ja, du har åkt väldigt fort så grattis idag. Tack. Ja, alltså det gick väldigt bra. Alltså, jag sköt ju 0-0 så man kan inte säga att det inte var bra. Och sen åkningen kändes också väldigt bra. Speciellt de andra och tredje varven. För liksom, man får ju en skjuts när man skjuter nolla. Så liksom, det känns som att man bara flyger fram. Ja. Dubbelsegrare här, Elsa. Vilken succéhelg än så länge. Ja. Vad har du för målsättning med skidskytte och så? Har du några stora planer? Just nu är det väl SM tror jag, men ja, jag har inte tänkt så mycket annat. Ja, då får vi säga stort grattis till Gävledala och Karl och Mira. Hur känns det att ha tagit hem hela riksnålet? Det känns jättebra. Det var superkul helg. Ja. Det var spännande. Det var tajt där, men det gick ända hem. Kul. Hade ni någon taktik? Inte riktigt. Det var väl att köra allt vi har och lite till. Hur känns det att vara på en sån här tävling? Ja, det känns kul. Man träffar mycket personer man inte träffar förut. Ja, nu vill vi höra ett riktigt segerroll från Gävledala. Grattis till segern! Ja!